Okay, like when I was young, I first like came in contact with like the typical shit, like Dr. Dre, N.W.A. and like typical shit. Like, but then, like when I was 13, so I heard the Mo-Fi Crew, and then I was like, yo, like I started listening to some UK, like a lot, and then. Efter det och sen började jag lyssna på det mesta. Alltså typ, jag gör typ det mesta idag. Jag lyssnar typ på det mesta musiken. Typ, det kan vara från rock, det kan vara från punk, det kan vara från heavy metal, det kan vara till hiphop. Alltså jag har ingen så sorts... Alltså jag har ett ganska fritt öra. Typ när det kommer till mitt skapande och typ det som jag lyssnar på. Jag är mycket inne på att lyssna på alltså textförfatteri. Typ the scripts, the free exempel, typ alltså text, alltså lyrik överhuvudtaget, det rör mig typ. För innan jag började göra musik, jag skrev typ dikter och sådär, och jag var väldigt ung, och sen jag skrev dikter och sådär, jag bodde i ett område som var rätt så drabbat och så, och sen som heter Rosengård, och sen jag växte upp där, och sen mina föräldrar. Typ mitt liv, det var inte som mycket. Jag hade ingen pappa och sådär. Typ min pappa så gick bort så jag fick träffa honom. Och sen min mamma typ hon satt med mig och pappa han skrev. Så jag skrev också mycket typ när jag var liten. Och sen jag och min vän Vallon, vi gjorde en grupp som heter Gatan. Och jag och han, vi började rappa tillsammans. Och sen en annan vän som heter Migo. Vi började rappa tillsammans på ett kollektiv som heter Rörelsens Gatans Röst och Ansikte. Och ja, så jag har gjort musik sen jag var 13 och typ min resa, den är väldigt blandad. Typ det finns ingen, alltså typ jag uppskattar allting. Alltså allt som kommer till musik är någonting som jag uppskattar. Det är ingenting som jag kan säga nej till eller typ att jag kan säga att det finns dålig musik. Eller typ det finns bara, alltså typ jag uppskattar all musik. Sen finns det musik som jag uppskattar mer och musik som jag uppskattar mindre. Men mina listor, typ när jag går in i studio och så där, typ när jag ska jobba. Alltså det är mycket varierat. Alltså det är mycket varierat, typ det kan vara Nas, det kan vara The Scripts, det kan vara The Frey, alltså det kan vara vad som helst. Du vet. Alltså i min musik, alltså jag jobbar mycket. Like, jag jobbar väldigt mycket, alltså jag vet att jag jobbar mer än, alltså jag har jobbat i många år. Utan att få någon recognition och sådär. Så jag har kommit in i en fas där jag bara jobbar. Och du vet, jag vet inte, alltså. Min vision, alltså det är efter hur jag mår. Efter vad jag ser. Efter vilken miljö jag är i. Efter mitt liv. Efter om jag kommit in någon milstolpe. Alltså min musik, den reflekterar mycket mig. Alltså min vision. Typ jag skriver saker och ting som andra människor inte kan förstå. Men jag gör det på ett sätt som kanske det bangar lite med. Du vet. Eller du hör att jag kan rappa bra men jag rappar inte. Typ, du hör att det finns knowledge bakom mig. Typ, det finns kunskap. Men jag visar inte min kunskap för jag jobbar mycket. Och sen typ, de låtarna jag gör... Typ, det är bara reflektera mitt liv, typ hur jag mår idag och vad jag gör idag. Och typ, var jag är i mitt liv, typ min vision. Ja. När jag är i studion, jag är oftast med Dorim. Eller jag är alltid med Dorim. Dorim Kid som brådar det mesta som jag lägger på eller som jag gör. Och sen i samma studio, Gullet är i studion. Adin är i studion. Valen är i studion. Vi är ändå ett par. Vi är många människor som har gjort musik länge som är i studion samtidigt. Typ när jag gör mina låtar, alla är där. Typ när Gullet gör hans låtar, alla är där. Typ vi delar, alltså i den kreativa formen, vi delar glädje. Typ vi har inte slutat. Alltså typ göra musik till ett jobb. Typ, vi delar fortfarande glädjen. Du vet, om jag är inne i studion och gör någon fet låt, fattar du, det är vibe i studion. Och typ, om Gullet är inne i studion och typ, han gör en fet låt, typ, det blir vibe i studion. Så min kreativa, typ, den är bara typ, i studion. Typ, jag tänker mycket på musik utanför studion.
typ försöka föreställa mig saker och ting som jag kan snacka om i studion. Typ det händer kanske någonting typ idag, någonting, och du vet, jag memorerar den händelsen, för jag vet att den här händelsen den kan tala för alla andra. Typ den är lite mer allmän än vad jag är, så jag memorerar det. Och sen när jag kommer till studion, det är alltid samma process i studion. Alltså. Det är ingenting skillnad. Det är kid som gör beatet och han dirigerar och jag lägger på det. Och när någon annan är och jobbar, det är ungefär på samma sätt. Men vi bland varandra, typ, vi delar glädjen jättemycket. Och jag tror det är det som gör att vi skapar väldigt mycket. Och vi uppskattar musik väldigt mycket. För vi älskar musik i princip. Och jag älskar musik i princip. Så det där är min kreativitet. Ja. Typ anledningen till att jag rappar på svenska, det är för när jag var yngre, jag stammar mycket, som du säkert så kan höra, like I was like I get caught up like when I was talking like, when I was young. So English it was too distant for me, like even to talk, or you know, like even my own language, like it's kind of hard for me, like, but Swedish, like that's all I know, you know. So det enda som känns äkta, typ, för att jag ska kunna prata om någonting. Typ, alltså jag refererar ofta till svenskan, men sen jag gillar också att skriva låtar, du vet. Och du vet, så songwriting shit. Och sen, det är där jag skriver typ på engelska, men det är mycket också, du vet, från USA typ, men det är mycket också från, alltså från Skandinavien, typ, som informerar mig, typ Max Martin, typ i Danmark, typ vad heter det, Molo, typ det finns, alltså typ det finns mycket. Alltså jag behövde resa, alltså jag aldrig behövt resa så långt sen jag hörde More Fire Crew. Typ jag aldrig behövt resa så långt egentligen, typ till andra sidan havet för att höra bra musik. Fast sen när du kommer ut artister som du vet, okej, okay, once in a lifetime, det är, man, du klart, typ som du lyssnar, typ Kendrick, typ du vet, det är once in a lifetime, typ, men annars jag håller mig ganska nära, typ när det kommer till min inspiration, eller i alla fall senaste år, eller alltså jag tycker typ Europa räcker. Typ vi behöver inte USA längre, känns det som. Typ, jag, typ mina öron blir nöjda, de är satisfied bara här i Europa. I princip. Bara mitt liv. Alltså, typ, alltså jag tror jag har ett så twisted liv, du vet. Du vet, så mycket saker och ting som händer i mitt liv fram och tillbaka. Så typ, det allt jag känner till i princip. Alltså typ mest livet. Mest livet, och sen klart jag kan söka på nätet och sådär. Typ nu på senare år, förut när jag var yngre, jag lyssnade inte så mycket så på Biggie. Typ, jag fattade inte så vad han snackade. Men sen nu, sen jag var 18 och sånt, typ jag började klocka någonting där. Och du vet, det har gjort mig lite upptagen i kanske typ 10 år. För typ allt det som jag har lärt mig innan, yani, det betyder inte jämfört med vad han är mannen gör. Och du vet, när du inte lyssnar typ på Biggie och sen du börjar lyssna på Biggie, typ du börjar fatta grejen och du vet, sättet som han snackar och andetagen och vad han gör. Du vet. Det tar det ändå, du vet, som jag som musiker, du vet, jag gillar gått i kärnan typ av någonting. Så det tar mig ändå typ, kanske om jag lyssnar på Long Kiss Goodnight, typ, jag vet redan vad som ska hända i studion idag. Typ, eller typ, alltså jag är fortfarande ganska färsk, typ jag är inte den människan som fastnar på saker och ting, så typ när jag har fastnat typ på exempel typ på Tug, på Drake, på Biggie exempel på senare år, de har fått mig, alltså hur ska jag säga, typ det räcker med en låt, för jag har inte hört det här innan, jag har varit inne i lite andra saker och ting som jag inte hört innan, så nu när jag hör det blir wow. Och jag tror det där räcker för mig, alltså i princip.